visste ju direkt då i unga år att det här jag vill hålla på med renskötseln. Då tordes man knappt säga det för att det kändes så avlägset på något vis när man inte hade det inom familjen. Det är ju så idag att de flesta ärver ju. Ja, men du växer ju upp i en renskötsel. Din far och mor håller på med renskötsel och så tar du över. Det är ju det vanligaste. Och den biten fanns ju då inte för mig. Vi har ju haft i den här byn har ju varit dålig återväxt på renskötare. På ungt folk. För det ska ju vara ungt folk som driver rena. Men det är ju så också den dagen man dör så man får ju inte något med sig då. Och då brukar de ju säga att det är ju bättre att ge med varm hand än med kall hand. Han ska dra racklina och så drar jag nätet med racklina. Äsch. Du ser hur han far, snäckt han far. Han ska ju fara mot motorsåg. Vi får börja upp. Kanske det blir som för gamlingen som låg på dödsbädd. Och så kom förresten. Och skulle ge en sista. Och hällde, han låg halvöppen mun. Och så rann ju vinet. Rann så här ömsligt. Och sa gubben, nej, sa han. Det ska jävlas in i det sista. Och så är det väl med det här också. Hur börjar hela den här historien med Daniel och renarna? Det började med att jag och min hustru Isabel satt och resonerade och inte bara en gång hade vi pratat om utan det var flera gånger att det var så dålig återväxt på renskötare. Jag visste ju om Daniel att han provade komma in i någon sameby. Men det är inte så lätt om du inte har... Du ska nästan ha någon som hjälpte in i byn innan. Och det kan ändå vara svårt. Då pratade vi, men jag sa, han får renmärke och rena av oss om han flyttar. Så då ringde jag upp han. Jag höll på att byta från vinterdäck till sommardäck minns jag. Stod där och skruva. Höll på att skifta däck. Och då ringde det. Jag hade såna här hörselkåpor som du kan prata i telefon. Så jag tryckte på svara-knappen och så sa jag, ja det är Daniel. Då sa jag att är det så att du sökt till Maskar som renskötande medlem och kom in. Då får du
då får du renmärke och rena. Så det var ju helt otroligt egentligen. Alltså det var ju som lite för bra för att vara sant. Ja, men sa Daniel, var är haken? Jag sa, jag har ingen hake. Utan det är bara så att för ska renskötseln fortleva så måste vara ungt folk. Risken är ju att det blir så gamla gubbar som jag så till sist då upphör utav sig själv. Och först var man ju förvånad och trodde ju inte riktigt att det var sant. Så då for jag hem till dem och besökte dem och vi var runt här på de här markerna, året runt markerna. Körde mycket bil, jag och Leif, och titta och resonera. Men nu igår, jag körde bara så nära lastbilen och så studsade jag på snöhögen då. Ja. Vi kände ju inte varandra, så det var ju också att vi skulle lära känna varandra såklart. Det blir ju som en kamrat som förhoppningsvis kan föra renskötseln vidare. Då var det ju 20 renar inne på beteshagen. Det viktiga är ju att människor blir kvar i glesbygden och att de här näringarna får fortsätta. Och när vi inte har några egna barn, så vad ska vi göra med det vi har när vi inte är verksamma längre? Då är det bättre att någon ungdom som vill bara här får fortsätta. Vad tveksam. Det blir ju ingen fortsättning annars. Det tar ju slut, det blir ju tomma hus, det säljs till någon som har stället som sommarstuga eller och sätter en grind med privat. Tack så mycket. 14 millimeter ska det komma imorgon. Snö. Det var ju som att tisdagen skulle bli varmare. Nu har vi ju precis kommit upp hit, jag och Leif, ifrån vinterbetet. Det var väl en 7-8 flyttdagar då upp hit till Kronlund. Det är ganska vintrigt än, det är inte någon vår just nu i sikte. Så vi valde att sätta renarna i hagen några dagar till innan vi släpper dem och skickar dem västerut. Och då ger vi dem konstgjort. Där vi ger dem ju pellets och ensilage. Men hade man haft kvar de här hänglavsskogarna då hade man inte behövt sätta renarna i något häng. Stänga in dem i en hage. Det är ju lite sorgset faktiskt. Ja, man hade ju velat få tillbaka mera hänglav. Jag har ju bara fara efter vägarna här och se hur det ser ut. All den här äldre skogen, han är ju borta.
Det tar ungefär 60 år för hängraven att etablera sig i skogen. Och sen tar det 60 år till egentligen innan det blir så mycket på träna att det börjar komma ner på snön. Den får ju i lite så här upp i träna. Men alltså om han är 5 meter upp så de är ju för kort till rocken. Här har ju skogen fått stå. Och här ser man ju att det finns ju gott om laffo i träden. Det här med att få hänglav, det är ju tid. Och det är ju någonting skogsbruket inte är beredd att ge tid för hänglav. Så där låser det sig i ett samråd med skogsbruken. Och fortsätter man in efter den här vägen, då är det ju kalhygge på kalhygge. Du ska ju få ta över Leif och Isabells renmärke. Jo. Men för oss som inte är så insatta, vad är ett renmärke? Ja, men man ser ju, för att veta om det är din ren, då tittar du på renens öron. Och då har du ju alla har ju sitt eget renmärke och det är ju personliga snitt då i renens öra. Det här är ju öronen. Du ser öronen bakifrån på renen. Men har du ren. Ett märke går aldrig att beskriva på svenska. För de orden och de snitten finns inte. Så det är Olgis Tjolta. Gorro, Gupmo, Nahpe, Kröhki, Jäguekte, Bihta, Odelt. Så ser märket ut. Och jag vet inte egentligen hur man ska beskriva det på något annat vis. Vi pratar ju svenska nu. Vi pratar svenska nu, jo. Men du pratar också samiska? Jag pratar samiska också, jo. Umesamiska. Och det är det språket som är gällande i Maskar sameby då. Det är en umesamisk by. Pratar du samiska också? Nej, tyvärr inte. Det var ju som skamligt för dem. Morfar kunde ju också, och jag vet mamma sa ibland att de hade sagt åt honom, men kan inte lära oss? Nej, sånt där skulle de inte hålla på med. Det var skamligt på något vis. Våra förfäder som talade flytande samiska, som hade fått det helt från barnsben, de blev ju så förtryckt och så hjärntvättade, eller om man ska säga, så att de lärde ju inte vidare till sina barn. Samerna förbjöds ju för att tala samiska. Det var fult att vara same, det var fult att tala samiska. Samerna skulle ju bli svenskar och vi skulle tala svenska. Men har ju som tur var så är jag ju en av de få som har fått språket vidare. Det är ju hans far, Henrik Barrock, som han har ju gjort en umesamisk ordbok. Och han har ju hållit på med dem från barnsben och prata samiska med dem. Min ahchi, min pappa, det är ju han som har lärt mig den samiska jag talar idag. Och jag ser vissa likheter mellan oss. Det här kallar man känner på något vis. Att det här är man född till att göra. Jag känner ju det med renskötsel. Och jag tror han känner ju det där kallet gentemot umesamiskan. Idag är man ju extremt tacksam att man har fått lära sig samiska. Jag kan inte tänka mig något. Alltså, det hade ju varit väldigt jobbigt att inte kunna samiska nu när jag vet hur det känns att kunna tala mitt språk.
Talar du samiska? Nej, det har ju genetiskt samiskt arv, men jag är ju inte uppvuxen i något renskötande släkten sedan generationer. Och sen när samerna lämnar renskötseln så blir det bara att prata svenska. Men inom renskötseln på vissa områden har det ju, vad jag förstår, fortsatt för att det är så mycket ord och uttryck som inte går att beskriva riktigt på svenska. Det finns ord för hur all snö är och hur allt kring renar och landet, hur det är format. Och det är alltså ett rikt språk kring naturen och djuren. På svenska får man använda flera ord för att försöka förklara. Till exempel vad det är för eller hur det är med renarna. Jag vill väl köra nog lite mera. Jag kör då ett sånt där last till med hö Jo, som var på flaket. då ger jag dem i afta en sån här balja. Ja, du ger det med afta. Ja. Jo. Innan de går längst. Ja. Nej, det var slut. Jo. Det fina var ju det att jag fick en start direkt. Och så fick jag ju en stöttepelare i form av Leif då, för han har ju då en erfarenhet som jag än inte besitter. Men någon att fråga om råd och det är mycket värt. Och jag vet att ringa till Leif klockan 12 på kvällen, på natten och säga att kan du komma och hämta, då kommer han ju och hämta. Så de ställer verkligen upp för det. Vi har ju gett han en chans att förverkliga sin dröm. Att hålla på med rena. Och samtidigt är det någonting som vi har fått utav han. Att han kanske fortsätter med renskötseln inom Maskor sameby. Så att renskötseln får leva kvar. Thank you so much for watching this film. My name is Matthias and I'm the director of the film and the founder of Campfire Stories. Campfire Stories is a community-supported project. That means that the only way we can keep making films is through the support from the people who watch the films. So please consider joining us as a Patreon supporter. Thank you so much.